Jag är ingen älskling med Lena Philipsson. Idag har vi pratat om det här med den här gröna julen vi har framför oss. Alla är inte nöjda med det, men det är faktiskt Katrin som skriver på vår Facebook-sida. Visst är det trist och mörkt utan snö, men igår hade faktiskt jag och min syster vårt första utomhusfödelsedagskalas då vi satt ute och åt tårta. Ja, så kan det bli. Vi hörs igen imorgon. Thank you.